Välkomna till gudstjänst i Centrumkyrkan Mariannelund. Säger jag till alla er som är med oss här i kyrkan idag och till er som kommer att titta på gudstjänsten i efterhand på vår YouTube-kanal. Jag måste meddela tyvärr att vi inte har något internet i kyrkan idag. Därför går inte den här sändningen live. Men man har möjlighet att se den i efterhand på YouTube-kanalen. Vi ska få lyssna till Sara Torstensson som predikar i vår gudstjänst. Och det är Linda Vandestam som sitter vid orgeln idag. Ljud och bild sköter Mikael, Emil, Elias och Noah. Och jag som leder gudstjänsten heter Åke Bengtsson. Det är en stor glädje att få säga välkommen till kyrkan, till så många människor. Det är ju länge sedan vi fick vara så många. Förra söndagen var vi inte så många som vi är nu. Men det är fantastiskt att vi får möjlighet att mötas, samtidigt som det är viktigt att vi håller på de restriktioner som vi har att följa och är rädda om varandra i den här tiden som vi lever i just nu. Men hjärtligt och varmt välkomna till gudstjänst. Och jag vill hälsa er välkomna med ett ord från Saltaren. Den 100:e salmen i Saltaren. Den kommer nog upp på storbilden också. Hylla Herren hela världen. Tjäna Herren med glädje. Träd fram inför honom med jubelrop. Besinna att Herren är Gud. Han har gjort oss och vi är hans. Hans folk, fåren i hans jord. Gå in i hans portar med tacksägelse. Kom till hans förgårdar med lovsång. Tacka honom, prisa hans namn. Ty Herren är god, evigt varar hans nåd. Från släkte till släkte hans trofasthet. Vi ska få sjunga lovsång och vi sjöng ju här, eller läste här i salmen. Gå in i hans portar med tacksägelse, kom i hans förgårdar med lovsång. Och vi känner att vi har så mycket att tacka Gud för och det får vi göra tillsammans i gudstjänsten. Och lovsjunga hans namn. Det är ju högsommartid kan man nästan säga. Och det blommar där ute och då känns det fint att få sjunga en sommarsalm också i gudstjänsten idag. Vi ska sjunga psalm 199. Den blomstertid nu kommer och vi sjunger de tre första verserna. Och sen har vi glädjen också att få ha medlemsintagning i vår gudstjänst. Idag, det gläds vi över särskilt.
tacka dig för att vi får stämma in i lovsången och ära ditt namn. Tack för att hela naturen gör dig just nu. Och tack för att vi också får uppleva din godhet som vi läste om i salmen som varar i evighet. Tack för din nåd emot oss också den här dagen, och du vet vad vi alla behöver. Vi överlämnar oss och vår gudstjänst i dina händer. Amen. Ja, jag sa att vi har glädjen att få ha medlemsintagning i vår församling idag. Och det är ju alltid en glädjestund. Och jag ber dem som kommer att hälsas välkomna i församlingen och komma fram. Det är Anna-Lena Nyberg, Carolina och Samuel Klintefelt. Och så har de barnen Aron och Edith med sig. Och det är trevligt att få se hela familjen. Det är inte hela familjen. Det är en som inte är med oss idag, och det är Esaias. Så honom ska vi inte glömma heller. Ställa med lite bra avstånd. Familjen, de får ju stå tillsammans. Ungefär så där är det man ska göra när man möts i kyrkan idag. Ni har sett ordningen här ute på dörren. Ja, glädje att få hälsa nya medlemmar välkomna. Och det är ju alltid trevligt att få en liten presentation och veta något vilka de är och var de kommer ifrån. Jag ger väl mikrofonen till Samuel som står närmast där, så får vi skicka den bort över sen. Så kan du få börja med lite presentation. Samuel Klintefelt heter jag alltså, och det här är familjen och får presentera sig sen. Vi flyttade hit här förra sommaren mitt under coronapandemin, så att det blev inte så mycket av gudstjänst. Jag kommer närmast från Ekerö, där jag jobbade som pastor i Mälarekyrkan i 10 år. Men jag är född och uppvuxen i Lycksele i Västerbottens inland, och jag hörde att det var ju en vindelbo här, så att man känner sig inte ensam som västerbottning. Och vi hamnade här kopplat till att jag nu är rektor på folkhögskolan här. Så att det känns jättegott att få komma hit. Ett naturintresse, fiske gillar jag. Fågelskådning också. Är det någon fågelskådare här så får ni säga till. Så ska vi ta någon tur. Det låter trevligt. Då fortsätter vi med barnen där. Vill du säga vad du heter? Jag heter Edith. Och jag är 10 och går i 4. Ska börja 5 efter sommarlovet. Trevligt. Jag heter Aron. Jag är 9 och går i 2 och ska börja i 3 efter sommarlovet. Jag heter Carolina och jag är kommunikatör. Så jag har fått jobb här i Mariannelund med Anna Mellegård på det här som heter Litteratur Nord Vimmerby. Började där i våras. Annars så är mina intressen mer att läsa och skriva. Jag skriver lite själv och sådär också. Barnböcker är mitt främsta område. Och sen har vi ju Esaias då, som är 12 år. Och han är mycket intresserad av fåglar också. Och fågelskådning och spel på dator och Switch. Låter trevligt. Ja, jag heter Anna-Lena Nyberg. Många av er känner mig. Jag har ju faktiskt varit Marianne Lundare i 9. Så att, min dialekt till trots så är jag äkta småländska, född utanför Vimmerby. Hela mammas och pappas släkt finns i Rumskulla, Vimmerby, lite i Mariannelund. Jag har haft en farbror som har bott här i Mariannelund. Så det här är hemma för mig. Riktigt, riktigt hemma. Jag har arbetat som lärare så länge innan jag blev pensionär. Jag har en son som bor i Uppland, där jag är uppväxt då, eftersom vi flyttade dit upp när jag var liten. Och han har fru och 3 pojkar.
den äldsta, bor i Skåne. Och där ska jag bli gammal farmor till hösten, förstår ni, så det är så spännande. Och min dotter, hon bor i Värmland och har också tre barn, man och tre barn. Så jag har sex barnbarn. Så att det är väl ungefär så. Ska du säga någonting om... Ja, det kanske jag ska säga. Jag var medlem i Huddunge missionsförsamling i 30 år. Sen blev det lite för mycket för mig och det var mitt eget fel. Jag trodde att man måste göra precis allting. Så att, sen har jag varit frilansare, säger jag. Jag har varit med i kyrkan, men inte som medlem på många år. Då, men jag har ändå deltagit och min tro har jag inte tappat. Det var mera tron på arbetet som inte fungerade för mig. Så att församlingsgemenskap behöver man ju. Och det får jag lov att säga också då, att så väl mottagen jag har varit här i Mariannelund. Här i församlingen, i second hand-affären där jag är med, i hemgruppen som jag har varit med i länge också. Så att det får jag säga tack till församlingen, att ni är så välkomnande, även om man inte har varit medlem. Ja, då vet ni lite mer om de här trevliga människorna som står på plattformen. Och ni får ju fråga dem nu sen det som ni vill veta mer. Och lära känna framför allt. Det är ju väldigt trevligt att lära känna nya människor också. Ja, Samuel berättar ju att ni hade bott på Ekerö och tillhört Mälarekyrkan och du var pastor där. Så vi har fått ett flyttningsbetyg för Carolina och Samuel från Mälarekyrkan med goda rekommendationer. Och du sa inte det, Anna-Lena, men du berättade ju för mig att du var döpt i Missionskyrkan. Det är länge sedan, men när var det? Ja. Ja, fint. Och så får vi förmånen att hälsa de här vännerna välkomna i vår församlingsgemenskap idag. Och det känns ju som en väldig förmån. Och jag tänkte bara kort läsa ett par bibelversar. Först ett ord av Jesus. Där han säger: jag är vinstocken och ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom, bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Det talar om vårt beroende av Gud och Jesus. Och Paulus skriver om den kristna gemenskapen i Galaterbrevet så här: alla är ni nämligen genom tron Guds söner i Kristus Jesus. Är ni döpta in i Kristus, har ni också iklätt er Kristus. Nu är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och så får vi känna att vi hör ihop i Jesus Kristus. Vi är en kropp, men många lemmar. Då ställer jag tre frågor till er som står på plattformen. Och ni får svara på dem tillsammans. Tror ni på Jesus Kristus som Herre och Frälsare? Vill ni varje dag leva i era dop och fortsätta växa i Kristus? Vill ni dela församlingens gemenskap och uppdrag? Och då ställer jag också två frågor till församlingen. Vill ni som församling dela trons liv och församlingens gemenskap med dessa vänner? Så svarar ni ja. Ja. Vill ni bära dem i era böner och ta ett gemensamt ansvar för dem medan vi delar vägen här på jorden? Ja. Det känns fint att få säga det tillsammans, både bekänna sin tro
och säga att vi vill dela den gemenskapen och ta ett gemensamt ansvar under vägen hem. Då vill vi gärna be tillsammans med er, och jag ber församlingsledningen, de som är här, att ni kommer fram, och de kan ju stå bakom er här kanske om ni tar ett steg fram. Jag ber Birger att du leder oss i förbön. Ja, så. Ja, tack Jesus för det här goda tillfället som vi får ha tillsammans som församling. Tack för att vi får mötas igen på det sättet och se varandra. Och att vi också får möjligheten att hälsa nya medlemmar välkomna. Vi tackar dig för familjen Klintefelt och Anna-Lena. Tack för att de har kommit tillsammans med oss här på den här platsen. Och vi får vara en del i Guds rike tillsammans. Hjälp oss att se varandra, uppmuntra varandra och tjäna dig tillsammans. Vi ber att deras gåvor och liv ska få berika oss så att vi på samma sätt får vara till stöd för dem. Ja, vi ber om din rika välsignelse, din andes ledning och hjälp över oss alla. Och vi tackar dig för att vi får vara här inför ditt ansikte i Jesu namn. Amen. Ska vi be tillsammans Guds välsignelse över de här vännerna. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Och då vill vi säga välkomna till Mariannelunds frikyrkoförsamling och Centrumkyrkan. Välkomna. Då ska vi sjunga tillsammans i sången 640 i sångboken. Vilken underbar trygghet jag nu har innesluten i Jesu nåd. Och det är ju, då får vi uttrycka vilken rikedom det är att få vara ett Guds barn och få vara inneslutna i Jesu nåd tillsammans i den här sången. Och du som vill vara med och ge en gåva till församlingen, så kan du swisha på det swishnummer som kommer upp också. Och sedan kommer det att finnas en collectbox tillgänglig vid utgången om du har kontanter som du vill lägga i boxen också. När du går ut så finns den möjligheten. Vi sjunger. Yeah.
Tack för gåvan ni har gett eller kommer att ge. Det fanns en pastorsfamilj som tjänade i den här församlingen som hette Sten och Elisabeth Lundin. De är numera bosatta i Övik i Domsjö. Men de har skickat en hälsning till församlingen. Dels en liten personlig hälsning och så kommer vi få lyssna till två sånger av dem som är inspelat på länk då i gudstjänsten. Jag kommer inte ihåg vilket årtal Sten var pastor här. Tidigt 80-tal. För 10 år. Ja. Så vet ni som inte var med då. Men det finns många som känner Sten och Elisabeth. Vi lyssnar till dem. Och sen ska vi lyssna till predikan av Sara. Tack Herre för att du vill komma med frid till våran själ. Tack för det du har att erbjuda och ge oss. Att vi får leva tillsammans med dig. Att vi får mättas i vårt innersta. Tack Herre för den gemenskap som vi har som är tillsammans med dig och räcker hela vägen in i evigheten. Herre, vi ber att du öppnar våra hjärtan den här morgonen för ditt ord och det du har att säga till oss idag genom det Herre. Amen. God förmiddag. Tvätta era händer när ni kommer in, när ni varit ute någonstans. Och innan ni går därifrån, tvätta era händer. Har ni hört detta det här året? Jag har fått höra det väldigt mycket, hur viktigt det är att tvätta händerna. Och att hålla avstånd. Och skulle ju aldrig under det här året drömma om att dricka ur samma vattenglas med någon annan. Kanske möjligtvis någon som vi ändå delar hushåll med, men annars nej. Vi vill inte bli smittade utav det virus som vi har i världen. Och det är märkligt att just det här skulle kunna kanske hjälpa oss när vi tittar på dagens text. Judarna på Jesu tid, de var väldigt måna om att hålla sig rituellt rena och skilja det som var rituellt orent från det som var rituellt rent. Och därför drog de sig för all möjlig slags kontakt med någon eller något som kunde anses vara orent. Och kom de in från, när de kom hem från torget så badade de sig och tvättade sig, för de visste inte om de möjligtvis hade haft kontakt med någonting som var orent. De tvättade sina bruksföremål innan de skulle äta. Och inte då på grund av virus som vi tänker idag, utan på grund av att man ansåg vissa saker vara rena och andra orena. Och man ville skilja detta åt för att man ville själv inte bli smittad av det som var orent, utan hålla sig själv ren om det var möjligt. Om det här skulle då också även kunna översättas till människans inre, för Bibeln berättar ju också att människan i sitt inre också är oren. Vi är andligt orena, vi bär på synd i vårt inre. Och det går ju kanske tänka som människa att jo, men jag bär på synd, jag gör saker i mitt liv som inte är bra. Jag tänker saker som inte är bra. En del saker som jag borde göra, det gör jag inte. Men om jag gör lite goda saker. Jag blandar i det med lite annat som kanske är ändå rent. Så hjälper det inte. För att vi människor
bär på synd. Oavsett om vi gör goda saker så kommer ändå vårt inre att vara smutsigt. Och det här är alltså någonting som jag själv inte kan göra någonting åt. Utan jag behöver Guds hjälp. Det är någon som behöver rena mig för att jag ska kunna bli ren. För att sen kanske jag kan få fyllas utav det som är rent, Guds heliga ande. Den här bilden kan vara relevant när vi ser på dagens text. Vi kommer att läsa ur Johannes kapitel 4. Och ni som vill hänga med i era biblar kan slå upp. De som är här har ju biblar i bänkarna, sida 1271. Men jag ska börja med att berätta också lite sammanhanget kring den här texten. Israel var ett lite märkligt land på Jesu tid. Den var delat i tre delar. Vi hade Galileen i norr och Judeen i söder, och i Judeen låg Jerusalem. Och däremellan fanns Samarien. Så för att komma från Galileen till Judeen så den snabbaste vägen var att korsa Samarien. Och samarierna, de var ett blandfolk som hade blivit till under en assyrisk ockupation där assyrierna hade blandat in, flyttat in andra folk in i Israel och flyttat judar därifrån. Så de var inte renrasiga judar. Och de hade en annan religion, en snarlik religion, men en annan religion. De följde bara 5 Moseböckerna, det här folket. Och på grund av det så hade de byggt ett tempel åt Herren på berget Gerizim. Där de ansåg att det var ju välsignelsernas berg i Moseböckerna. Alltså är det där vi bör ha ett tempel till Gud. Och schismen mellan judar och samarier hade blivit väldigt djup på Jesu tid. Judarna hade förstört templet på Gerizim 128 före Kristus. En jude, trots att Samarien låg mitt emellan Galileen och Judeen och det var snabbaste vägen att ta sig emellan, så tog en jude omvägen hellre än tog sig igenom Samarien. Så man korsade Jordanfloden och gick den vägen mellan Galileen och Judeen. Man ska aldrig drömma om att gå igenom Samarien. Enligt den rabbinska lagen på den här tiden så ansågs särskilt då en kvinna, samarisk kvinna, vara oren. Så en judisk man skulle aldrig drömma om att tala med en samarisk kvinna. Och han skulle ännu mindre drömma om att be henne om ett glas vatten för att dricka ur samma mugg. Men i den här texten så möter vi Jesus som går vägen genom Samarien. Han kommer till Sykar och sätter sig ner där vid en brunn. Och ett av evangeliernas mest fängslande samtal utvecklar sig mellan Jesus och en kvinna där. När Jesus fick veta att fariseerna hade hört att han fick fler lärjungar och döpte fler än Johannes, även om det inte var Jesus själv som döpte utan hans lärjungar, lämnade han Judeen och vände tillbaka mot Galileen, och han måste då ta vägen genom Samarien. Och han kom till en samarisk stad som heter Sykar, nära den mark som Jakob gav till sin son Josef. Där fanns Jakobs brunn, och Jesus, som var trött efter vandringen, satte sig där vid brunnen. Det var omkring 6:e timmen. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten, och Jesus sa till henne: "Ge mig lite att dricka." Hans lärjungar hade gått bort till staden för att köpa mat. Den samariska kvinnan sa till honom: "Hur kan du som är jude be mig, en samarisk kvinna,
om något att dricka. Judarna umgås nämligen inte med samarierna. Jesus svarade henne, om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig ge mig lite att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Hon sa, herre, du har ingen kruka och brunnen är djup, så varifrån får du det levande vattnet? Är du större än vår far Jakob? Han gav oss brunnen och drack ur den själv, likaså hans söner och hans boskap. Jesus svarade henne, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa till honom, herre, ge mig det vattnet så att jag slipper bli törstig och gå hit och hämta vatten. Han sa, gå och hämta din man och kom hit. Kvinnan sa, jag har ingen man. Jesus sa, det stämmer. Som du säger att du inte har någon man. Fem män har du haft. Och den du har nu är inte din man. Det du säger är sant. Kvinnan sa, herre, jag förstår att du är en profet. Våra fäder har tillbett på det här berget. Men ni säger att platsen där man ska tillbe finns i Jerusalem. Jesus svarade, tro mig kvinna, det kommer en tid. När det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe fadern. Ni tillber vad ni inte känner. Vi tillber vad vi känner eftersom frälsningen kommer från judarna. Men det kommer en tid och den är redan här. När sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. Såna tillbedjare vill fadern ha. Gud är ande och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Kvinnan sa till honom, jag vet att Messias ska komma, han som kallas Kristus. När han kommer ska han berätta allt för oss. Jesus sa till henne, det är jag, den som talar med dig. Så situationen som vi möter här i texten är att Jesus är ensam vid en brunn. Lärjungarna har gått in för att köpa mat. Det står att det är sjätte timmen, det var klockan 12 på dagen. Mitt på dagen när solen lyser som allra starkast. Och egentligen så brukar kvinnor gå och hämta vatten på morgonen när det är lite svalare. Så vi kan ana att den här kvinnan som kommer här är en kvinna som är utstött ifrån sitt sammanhang eftersom hon väljer att komma vid en sån tid. Vi får också veta anledningen längre fram att hon betraktades som en lösaktig kvinna. Och vi märker att hon ser alla de här invändningarna som Jesus bör se. Du bör inte prata med mig. Du bör inte be mig om vatten. Du bör inte vilja ha någonting med mig att göra överhuvudtaget. Hon har många invändningar och är förvånad över att han som jude ber henne om något att dricka. Men Jesus verkar helt obrydd över det här. Och han säger någonting till henne. Han säger, om du, det är två saker som du behöver förstå. Du behöver förstå Guds gåva, vad Gud har att erbjuda till dig. Och du behöver förstå vem det är som talar till dig. För om du förstod de två sakerna, då skulle du ha bett mig och jag skulle ha gett dig levande vatten. Ja, kvinnan verkar inte förstå det hon säger. Den här brunnen är djup, varifrån ska du få vattnet? Inte är du större än Jakob som har byggt den här brunnen. Och Jesus säger, jo, du förstår det här vattnet i den här brunnen. Om du dricker av det så blir du törstig igen. Men om du dricker av det vatten som jag har att ge dig, då kommer du aldrig någonsin att törsta mer. Du kommer få en källa i dig som blir som ett levande vatten som flödar fram med evigt liv.
Wow, alltså vilket vatten han talar om. Och det Jesus säger är alltså att precis som jag behöver vatten fysiskt för att leva, så är jag också skapad för ett levande vatten i mitt innersta som bara Gud kan erbjuda mig. Något som han har som kan få tillfredsställa själens törst, själens längtan efter Gud. Och det blir en källa som pålar fram med evigt liv. Wow, kvinnan säger underbart, ge mig det här så jag slipper gå hit och hämta vatten. Vad bra! Och Jesus stannar till och säger okej, du ska få det här vattnet. Men du har ett problem i ditt liv. Vi behöver nog lösa det först. Gå och hämta din man. Och kvinnan är ärlig och säger, jag har ingen man. Han säger, nej, du har haft 5 män och den som du har nu är inte din man. Hon säger, jag märker att du är en profet. Våra förfäder har tillbett på det här berget. Ni säger att det är Jerusalem. Och då säger Jesus, det kommer en tid. Och den är faktiskt redan här. När det inte är på det här berget eller i Jerusalem som du måste gå för att tillbe Gud. Utan Gud är ande. Och det kommer en tid, och den är redan här, när vi ska få tillbe Gud i ande och sanning. Det kommer inte spela någon roll. Det handlar inte om en geografisk plats. Det spelar ingen roll var du är när du tillber Gud. Utan hur du tillber honom. Vi förstår att det här är kopplat till det levande vattnet som Jesus erbjuder. En direkt kontakt med Gud i mitt innersta. Där jag kan få möta Gud i mitt eget vardagsrum. Det händer någonting med den här kvinnan när hon hör det här. Och hon säger, ja men du, jag har hört, liksom, jag har förstått att det ska komma en Kristus. Och han ska berätta allting för oss. Och Jesus säger, det är jag som talar till dig. Och kom ihåg då att han har sagt att om du visste Guds gåva, vad Gud har att erbjuda, om du förstod vem det var som talade till dig, då skulle du ha bett mig och jag skulle gett dig det levande vattnet. Och här har han gett svaret på vad det är för gåva han har att erbjuda, det eviga livet och en nära gemenskap med Gud. Och han har också sagt vem han är. Messias, den som löftena i Gamla testamentet är knutna till. Och bilden om det vatten som Jesus har att erbjuda djupnar när vi ser några kapitel längre fram i Johannes evangeliet, kapitel 7, vers 37-39. Jesus befinner sig då på en lövhyddohögtid i Jerusalem. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon är törstig, kom till mig och drick. Den som tror på mig, som skriften säger, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. Anden hade nämligen inte kommit än, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Så vi får veta att det är den största och sista dagen under den här högtiden. Lövhyddohögtiden. Och under den här typen av högtid så gick prästerna varje dag i en slags procession ner till från templet ner till Siloamdammen i Jerusalem och hämtade vatten. Och så tog de det här vattnet och gick i procession tillbaka upp till templet, och så stängde de ute över altaret samtidigt som folket sjung ur Jesaja kapitel 12. Vi ska ösa vatten med glädje ur frälsningens källa. Och i samma vers, i versen innan där, så står det: frälsningen kommer från Gud. Och vi ska ösa vatten ur frälsningens källa. Alltså, frälsningen finns hos Gud.
därifrån kommer vi få hämta vårt vatten. Och i det sammanhanget så ställer sig Jesus upp och säger, kom till mig. Jag har det här vattnet. Han gör alltså anspråk på att själv vara Gud och vara den som kan rädda människan från sin orenhet. Jag har den här bilden som jag började med om människan, att vi bär på orenhet i oss. Det är ingenting som vi själva kan lösa, utan vi behöver någon som löser det åt oss. Titus brev kapitel 2 och 13 säger så här. Vi väntar på det saliga hoppet att vår store Gud och frälsare, Jesus Kristus, ska träda fram i härlighet. Han har offrat sig för oss, för att friköpa oss från all laglöshet och rena åt sig ett eget folk som är uppfyllt av iver att göra goda gärningar. Jesus löser alltså detta åt oss genom att han tar skulden som människan bär på sig själv när han dör på korset. Fadern sänder sonen för att han älskar världen så mycket. Att han låter sonen få dö i vårat ställe. Man brukar säga att det pris som någon är villig att betala, det är det värdet som varan har. Vilket värde har Gud satt på dig? Hans kärlek är så stor att han är villig att betala sitt eget liv för att ta den skulden på sig. För att friköpa oss och rena oss så att vi kan bli rena. Så mycket längtar Gud efter att få en gemenskap med oss och få fylla oss med sin heliga ande. Människans frälsning och det eviga livet, gemenskapen med Gud, det är alltså avgörande att jag kommer till Jesus. Och det han har att erbjuda, det är gratis. Han säger, kom och drick. Tro på mig. Det är det du behöver göra. Då ska du få levande vatten i ditt innersta som släcker din törst. Kvinnan då, som Jesus mötte, verkade så obrydd av hennes orenhet, både det hon hade i sitt innersta och den rituella. Hon hade många invändningar till honom. Men han ville söka kontakt med henne. Och det som händer henne är att hon springer därifrån. Hon lämnar den här krukan som hon har där vid brunnen. Glömmer det vattnet som hon var där för att hämta. Och springer in i staden och säger, kom, ni måste få träffa den här människan. Jag tror han är Messias, han har berättat allt som jag har gjort. Och hon kommer till tro på Jesus Kristus. Och hon får också med sig hela den staden eller byn, hur många de nu var, kommer ut och möter Jesus och säger, nu har vi hört honom, nu tror vi också att han är världens frälsare. Allas frälsare, alla folkslag, inte bara judarna, även samarierna. Vad kan vi ta till oss av den här texten idag? Ja, jag funderar på vilka invändningar du kanske har mot att söka gemenskap med Gud. Kvinnan såg många invändningar till att möta Jesus. Och du kanske också bär på invändningar. Gud är ändå inte intresserad av mig. Eller om Gud bara visste vad jag har gjort.
Gud kanske inte ens finns, eller jag behöver egentligen inte Gud. Vi kan bära på väldigt många invändningar. Men precis som Jesus mötte den här kvinnan och ändrade hennes föreställningar om honom, kan det vara så att Gud vill möta dig och riva ner de murar som du har byggt. Till dig som är kristen, kanske den viktigaste tillämpningen i den här texten är: vilka invändningar har du haft mot att erbjuda andra gemenskap med Gud? Judarna hade bestämt sig för att samarierna, ja, de var helt hopplösa fall. Kanske är just den som vi avvisar, just den som vi tror inte är intresserad och inte vill höra om Gud, just den människan som Gud söker. Jesus närmade sig Samarien, byn Sykar, och han lyfte blicken och han såg fälten vitnar till skörd. Gud kan söka någon som vi inte tänker att han söker. Och det behöver inte vara så svårt. Kvinnan gick och sa: kom, kom och se. Var med och upplev och möt du också den här mannen som jag har fått träffa. Vi ber tillsammans. Herre, tack. Vi tror att du har kommit med levande vatten för att släcka vår innersta törst och längtan efter dig. Tack Herre för att du har öppnat vägen genom att ta våran skuld på dig. Ta all vår orenhet och fylla oss med din heliga ande. Att du sätter ett så högt pris på vårat liv och på gemenskap med oss. Det är så stort, det är svårt för oss att förstå att din kärlek kan vara så hög och så djup. Herre, lär oss att fortsätta leva i våran tro. Fortsätta leva i den gemenskapen. Men att också inte stanna där, utan att berätta för fler att här finns levande vatten att få. Här finns det som vår själ och vår ande behöver. Hjälp oss att möta människor med samma kärlek som du mötte dem med. I Jesu namn. Amen. Ja, vi känner när vi lyssnar till predikan idag att vi är inbjudna att dricka av källan med det levande vattnet, frälsningens källa. Och vi får ta emot, som Sara har berättat om här i predikan. Och så vet Jesus vad du behöver och längtar efter idag. Vi får öppna våra hjärtan för honom just nu. Vi ska sjunga en sång, och under tiden vi sjunger så öppna ditt hjärta för Herren och ta emot. Vill du tända ett ljus och be vid ljusbordet eller där nere vid väggen, så är du välkommen. Och vill du skriva ditt bönämne eller tacksägelseämne och lägga i skålarna, så lyfter vi det inför Herren när vi har sjungit tillsammans. Vi sjunger i sången 718, Guds källa har vatten till fyllest. 718. Yeah.
Ja, vi får komma till Guds källa och ta emot och dricka och uppleva att Gud ger av sina rikedomar till oss. Han vet vad du behöver idag. Han vet vad du längtar efter. Vi öppnar våra hjärtan för honom och ber. Och Herre, vi tackar dig för att vi får komma till källan. Du är livets källa. Tack för att du vill ge oss det eviga livets gåva. Tack att du känner våra hjärtan idag. Du vet vad vi längtar efter. Du vet vilka behov vi har och du vet vad vi brottas med. Tack att vi får komma och överlämna oss i dina händer. Och uppleva att du släcker vår törst och du möter vår längtan, Herre. Vi tackar dig för det. Tack för att du känner oss var och en. Känner bönämnen som ligger i den här skålen. Tack för att du är mäktig att förändra förhållanden. Du är mäktig att möta på ditt eget sätt. Och tack Jesus att vi får överlämna varandra i dina händer den här stunden. Tack för att du är en stor Gud. Och du kan göra mycket mer än vi kan bedja eller tänka. Och tack för att du kommer oss alla till mötes den här stunden. Och vi får uppleva din nåd som varar i evighet. Vi ber i Jesu namn. Amen. Vi är kvar inför Herrens ansikte och tar emot vad Gud vill ge åt oss. Och så ska vi lyssna till en sång till utav Sten och Elisabeth. De sjunger sången Tala med Gud. Och det är ju just det som vi får göra den här stunden. Ja, det är en förmån att få tala med Gud om allt. Och det kan vi göra där hemma, där vi går på jobbet, var vi finns. Gud är hos oss. Vi inbjuder till gudstjänst nästa söndag också, 10:00. Och det kommer att bli jag som predikar då och Alexandra medverkar med sång, salminen. Och du får fortsätta att anmäla dig på vår hemsida. Vi kan ta in vad reglerna säger, 50 personer. Vi har satt gränsen vid 45 i anmälningslistan för att ha någon marginal där också. Men ta vara på det tillfället. Ni som är här i kyrkan idag ser ju lite grann hur det fungerar. Vi håller en meters avståndet och sen kan vi sitta tillsammans som familjer eller par. Och så försöker vi att följa reglerna och så är vi rädda om varandra. Och när vi går ut ur kyrkan så öppnar vi båda utgångarna här så vi kan gå åt olika håll och inte stå på varandra för tätt. Ska också säga att imorgon så är det begravningsgudstjänst 12:00. Inga Antonsson följer vi till graven, svila. Och ni som kanske har funderat på att komma med på begravningsgudstjänsten så finns det fortfarande platser kvar, det kan ni veta. Så att den möjligheten finns. Och så finns det en lista där ute där man kan skriva sitt namn också idag om man vill ge minnesgåvor till Ge för livet för att hedra Ingas minne. Ta vara på den möjligheten också. Tack alla för idag, för att ni har varit med oss i gemenskapen. Och nu får ni berätta för era vänner att man kan följa gudstjänsten på YouTube-kanalen efteråt när man inte kunde vara med live. Vi kan inte säga exakt när den kommer in, men snarast. Tack allihop. Och jag tror att mötesvärdarna har en kollektbox framme för någon som kanske vill ge en kontant gåva också. Gud välsigne er allesammans.